Oh my god! Hej alla vänner som förklarar. Idag sitter jag med Ebo. Juppi! Har ni saknat han? Ja. Ja, det har de. Idag ska jag klippa Ebos hår. Hur känns det, Ebo? Bra. Känns det bra? Litar på mig? Ja. Aha, okej. Okay. Jag har aldrig klippt någons hår, jag har aldrig klippt mitt eget hår heller. Så att jag vet helt enkelt inte hur det här ska gå. Men vi kör, eller Ebo? Ja. Let's do this for real. Hur fan, Ebo, det här kommer att gå bra. Tror du att det kommer att gå bra, helt ärligt? Oops. Nej. Kanske inte. Nu är tyvärr Gustav en riktig frisör, så nu ska han ha en sån här, då. Eller hur? Så jävla bra jag är. Alltså, jag är så nervös på bajs på mig. Oh my god, jag måste snappa det här. Vänta. Ja, vänta, vi gör så här en före och efter grej, typ. En före och efter grej. Jag blev snurrig. Är du verkligen säker på det här, Ebo? Nej. Nej? Alltså, jag skulle aldrig låta Tobias som pilla på mitt hår. Vänta, du har inte sagt hur du vill ha det. Vi raka här då. Och så har vi på sidorna. Nej! Så här. Ja. Så här ska det alltså se ut. Det blir skitbra. Tar vi upp här då, för det här ska ju vara långt. Alltså jag är jättenervös, jag tror jag kommer bajs på mig. Alltså oh my god, har du inte typ på bajs på dig? Alltså jag känner att det är bajset hos mig. Okej. Alltså är du redo helt seriöst nu? Ja. Alltså jag har aldrig klippt ditt hår, det här är så brutalt. Oh my god, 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 oh my god. Det gick lätt. Jag är så rädd, oh my god, vad brutalt, oh my fuck. Oh my god. Det här är inte kul det här, oh my god, oh my god. Kill me, alltså gud. Oh my god, jag tycker synd om dig, jag tycker så synd om dig. Oh my god. Det är kiklat av min liv. Alltså fy fan, mamma kommer döda mig. Alltså det här ser jättebrutalt ut. Oh my god. Om ditt hår, det har också känslor. Oh my god, alltså jag kommer att fejla. Fy fan, mamma kommer döda mig. Ibo, om det inte blir fint, kommer du säga upp kontakten med dig alltså att du inte vill ha mig som syster längre? Mm. Nej, du älskar mig oavsett. Mm. Det här är så taskigt. Alltså gud, tänk att jag har makten över ditt hår. Alltså det här är så hemskt. Alltså det här är det värsta jag har gjort. Mm. Jag heter inte Bertie. Jo, Bertie, alla heter Bertie. Alltså jag är så rädd. Vad är det? Vad gör du? Jag klipper ditt hår! Gör det så här. Nej. Så istället för, jag tänker kolla hur jag gör. Gör det något fel så. Men Ebo, varför skulle jag göra något fel? Det är klart att jag tar hand om ditt hår. Aj. Oj. Gör det ont? Ja. Var inte så dyssel, Bertie. Jag heter inte Bertie. Aj, oj, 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 förlåt, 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 förlåt. Upp dem dörren. Åh, oh, förlåt, mår du bra? Det blöder. Nej. Så jag klarar inte av det här, alltså det här är... Jag är Batman. Snopp. Jag ska inte klippa ditt öra. Det kiklas verkligen nu. Ebo, vi säljer ditt hår på Blocket. Ebo så hår till Välgesons lillebrorsas. 1000 spänn. Vad lägger jag? Så här ser mitt hår ut. Om ni undrar. Fy, vad fint. Alltså det här är verkligen inte bra. Jo. Jag är bättre än en frisör, Ebo. Lilla Bertie. Varför spänkar du mig? Jag spänkar inte dig, Bertie. Du tar inte mig på röven. Jag är inte heller. Jag är cool. Jag kan spela rock and roll. Ibo. Majo, majo, majo. Majo. Iho, iho, iho. Det är inte fult. Nej, det är inte fult. Det är bara inte så fint. Sluta flirta med dem. De vill inte ha dig. Sluta! Har du fisit, Ibo? Nej. Vem fan är det då? Kameran. Busted! Jag är snygg. Som en snygging. Yeah. Vad är hela fridens fullhet? Va? Oh my god. Oh my god. Va?
i... Vi är inte klara, jag lovar. Det är skitfint. Tillbaka, Ivo. Jag har inte hela dem på mig. Min crush kommer så. Vem är ditt crush? Pojkvän, Boa. Jag har ingen pojkvän. Har du visst och pussat honom? Ja, just det. Då är man inte tillsammans. Har du pussat en tjej, Ivo? Nej. Är det ingen som pussar dig? Nej. Nej, men puppen. Men du, man ska inte stressa. Kramar till tjej då? Ja. Har du någon flickvän nu då? Ja. Vill du ha en flickvän? Ja. Varför inte? Det är tråkigt. Varför tog du slut med någon där din flickvän om du har varit tillsammans med någon? Jag har inte varit det. Har du inte? Jag jobbar helt välkomna. Bälkanal. Ah! Du får inte klippa där. Du, om du säger till mig att jag inte får klippa någonstans så får du gå hem så här. Så nu är du snäll. Jag måste ta bort den här. Kan du twerka? Ja. Den här ska inte vara så lång. Oj, förlåt. Kan du säga det bästa med mig? Så varför du gillar ha mig som syster typ? Darling. Är det den då? Mm. Vem gillar du mest av dina syskon? Du. Ja, det säger du bara för att jag är här. Nej. Och nu är vi klara, men alltså det blev ju inte så bra. Men jag ska sätta vax så kommer det bli bättre. Och sen så får mamma fixa till det för att sy. Fan, jag kan ju inte göra det här, eller hur? Hur gör man? Det är som en tandkräm. Ska man ta så mycket? Fan, ska man... Nej. Aj. Oj, förlåt. Är du nöjd? Kunde gått värre faktiskt, helt ärligt talat. Okej, mamma ska klippa ner och fixa lite till. Men jag gjorde ju ändå grundjobbet så att det är värt att like, eller hur? Säg till dem att de ska gilla. Ni måste gilla den, annars kommer de till oss att ta er fot. Jag hoppas ni tyckte videon var jätterolig. Och jag ses nästa. Puss, hej då, mina stats på Svartusa. Mamma.